vet mycket om vad som händer bakom kulisserna, och i förra veckan gav han ut en bok om politik och maktspel, trakasserier och tårar, politiska och personliga motsättningar. Men det finns vissa sidor av denna bok som förbluffar mig. Varför berättar han så många historier om alkohol och sprit? Varför berättar han sexistiska skämt? Och varför skriver han så elakt om vissa personer som inte kan försvara sig? Vi ska således träffa Sten Andersson. Under en timme ska vi ställa både fina och lite ofina frågor. Och ni är hjärtligt välkomna. Ja, Sten Andersson, du är hjärtligt välkommen hit till säsongens första program. Herr Andersson har begått denna bok, skrivit denna bok som heter I de lugnaste vatten. Varför har du valt den titeln? Ja, det ligger naturligtvis väldigt djupa tankar bakom det här. Jag vill gå till botten med... Nej, jag vill komma under ytan i vilket fall i vissa frågor. Och så vill jag ge en bild som är lite mindre ytlig än den som ofta ges i massmedier av politiker. Så jag har återgett en del händelser och en del personer, eller skildrat en del personer ifrån lite andra infallsvinklar än de vanliga. Det här är ju I de lugnaste vatten, det är ju början på ett talesätt. Som jag först trodde lät som så här: i de lugnaste vatten går de fulaste fiskarna. Nej, största. Ja, så är det. Ja, de största går där därför att de små finns där, de äter upp dem. Mm. Jag är fiskare så jag vet. Ja. I början av den här boken så citerar du Carl Bildt. Det är ett porträtt som Carl Bildt gör av dig i ett radioprogram som heter God morgon världen. Och vi ska börja med att lyssna på det lite grann. Sten Andersson är efterkrigstidens ständige socialdemokrat. Alltid funnits, alltid varit där. Ständigt beredd till nya infall, utfall eller dramatiska utspel. Sten är stundernas och situationernas mästare. Med förberedelserna och med genomtänkt strategi är det ofta både si och så. Men den saken kompenseras mer än väl av kombinationen av intuition och rutin, gärna kryddad med någon mustig historia från någon gammal politisk batalj. Hans ställning som socialdemokraten före andra är på något sätt självklar. Han förblir socialdemokratins motsvarighet i det engelska kungahusets drottningmoder, på något sätt över den för decenniet sittande partiordföranden, inkarnationen av rörelsen. Alltid med glimten i ögat, redo för nya infall. Och när han satt där och glänste med Arafat, så var det ju egentligen så uppenbart. Det finns ett drag av orientalisk basarpolitiker över denne socialdemokratins mest charmerande, klart färgrikaste och i ett längre perspektiv kanske också framgångsrikaste gestalt under de senaste decennierna. Som politiker är han proffs i detta ords allra bästa bemärkelse. Mm. Ja. En vänlig bild. Ja, både och väl. Nej, den är egentligen jävligt elak men gudomligt rolig som jag säger. Det är klart det är överdrift åt båda hållen, men där finns korn av sanning i den, tror jag. Men ändå, det är en generös bild han ger av dig, en varm bild. Och det är väl inte så vanligt att ni politiker talar om varandra med generositet och värme, i vart fall när ni kommer från olika partier. Jo, det händer väl. Man ska inte vara ovän för att man har olika åsikter. Då är man lite underutvecklad, tycker jag. Men jag känner en sympati för Carl Bildt. Vi har väldigt olika åsikter, men jag har ofta sagt att jag tillhör den krympande skara socialdemokrater som känner sympati för Carl Bildt. Han har en del väldigt goda mänskliga
kvaliteter som han dessvärre hittills har gjort väldigt mycket för att dölja. Han har humor bland annat. Han har förmåga att skratta åt sig själv. Och nej, jag känner sympati för honom. Det är en oerhört skicklig politiker. Och det är alltid bättre att ha med skickliga motståndare att göra en mediokra. Du sa att det finns ett korn av sanning kanske, sa du, i det Carl Bildt säger om dig. Han säger ju bland annat i ett längre perspektiv socialdemokratins kanske mest framgångsrika gestalt under de senaste decennierna. Det tillhör överdriften. Det är sådant som tillhör överdriften. Var ligger sanningen? Ja, det ligger väl någon ting i att han säger att jag ofta går på, vad han säger, instinkt och intuition. Det är ett omdöme som han och Lars Werner har gemensamt om. Men jag undrar om Carl Bildt riktigt förstår vad intuition och fingerspitzgefühl, eller vad man kallar det för er. Jag har alltså genom mitt jobb som partisekreterare rest land och rike runt och i varje vrå av Sverige träffat människor utav väldigt olika läggning och tradition och bakgrund och lärt mig att alla människor har någonting att lära mig. Alla människor är intressanta. Och det här gör att man får både en självkännedom och en människokännedom som gör att då det inträffar någonting oväntat eller plötsligt så har man lättare att förstå var eller hur människor reagerar och tänker. Och det tror du inte att Carl Bildt gör? Åker omkring land och rike? Jo, det gör han. Men till skillnad från mig så är Carl Bildt, jag ska inte avslöja för Carl Bildt. Ja, all right då. Han är briljant. Och som de flesta andra briljanta människor umgås han mest med andra briljanta. Och eftersom de flesta av oss inte är briljanta så är det en stor del av mänskligheten han inte förstår sig på. Fast det kan ju vara en skillnad mellan partierna där också om du är med och umgås. Ah, nej, den var för elak. Ja, den stryker vi. Ja. Du, där ute så sa jag att det finns ett par saker som förbluffar mig i denna bok. Och jag ska ta upp dem direkt med dig. Ett är att du på 23 ställen i denna bok berättar om alkohol, supa på 23 ställen. Och ibland är det rena fyllehistorierna. Varför? Ja, jag säger ju det att det var inte därför att det tillhörde vanligheterna. Utan just därför att det tillhörde det avvikande. Men att det under dessa avvikande händelser inträffade en del som gör att man lär känna personerna bättre. Inte minst Tage Erlander. Tage Erlander tror jag tar 3 eller 4 supar i den där boken. Och han tog nog inte så särskilt många fler under hela sitt... Ja, det kanske han gjorde, men han att göra gällande att han skulle vara någon alkoholist utav den anledningen. Det är naturligtvis en våldsam ödrig. Nej, det är naturligtvis ingen som har gjort det. Alltså, men det är ändå påfallande när man läser boken att dessa mer eller mindre fyllig historier återkommer gång på gång på gång. 23 sådana historier är ju mycket. Jag har inte räknat. Ja, det kan man tycka, men eftersom jag vill att skildra det avvikande som samtidigt lär en någonting om både personerna och varför det hände det som hände, så blir det 23 gånger. Det, om jag tar alla historier som säger någonting om människor så är de betydligt fler. Det är flera nyktra historier än onyktra historier, antar jag. Antar du det? Eller du har bara räknat de onyktra, inte de nyktra. Ja. Nu är det ju så att du, inte minst i polemiken här med Kjell-Olof Feldt, har sagt att du har betonat flera gånger att en man i din ställning och också i Kjell-Olof Feldts ställning behöver kanske hålla tyst och vara lite diskret om sådant som ni får veta. Och det är du på många sätt också i den här boken. Men i ett avseende bryter du mot det. Nämligen att du berättar historier om namngivna, kända personer med alkoholproblem. Det är också en sån här sak som har förbluffat mig. Du skriver om en namngiven svensk ambassadör. Han dricker så förbannat, skriver du. Och du beskriver en namngiven ordförande i LO. Han beskrivs närmast som ett fyllo på ett möte. Han är inte nykter och ger honom ett ord. Detta är namngivna personer. Varför gör du det? Jo, men detta är ju ingen hemlighet. Det är ju ingen nyhet. Inget förtroende. Det ena gäller Einar Norrman, andra ordförande i LO, som jag hade
stor aktning och respekt för. Det var en av arbetarrörelsens mest begåvade förtroendevalda. Det är ingen tvekan om det. Men alla vet ju, som känner honom, och det var åtskilliga tusen, att han kom på avväg. Han blev alkoholist. Vad det gäller ambassadören så är det heller ingen hemlighet. Så att det, om jag hade avslöjat någonting som var okänt, då tycker jag att man har kunnat pricka mig, men det har jag inte gjort. Detta är ingen hemlighet. En tredje historia som jag har fäst med i den här boken, det är när du berättar om att du och för detta ambassadören Herman Kling är på besök hos Portugals president Mario Soares. Och du skriver... Nej, det var inte Mario Soares som var president, han var utrikesminister, var Spinola var president. Okej, men ni är på besök hos Mario Soares som du är... Nej, med Mario Soares och Spinola. Jag förstår, då skriver du som så här. Då han, det vill säga Herman Kling, presenterade sig för Mario Soares, sa han: jag var under 13 år justitieminister i Tage Erlanders regering. Efter 10 minuter upprepade Kling: jo, jag tjänstgjorde i Tage Erlanders regering som justitieminister i 13 år. Då Kling efter ytterligare någon minut förkunnade att han suttit 13 år som justitieminister i Erlanders regering, sa Soares: ja, jag vet det. Då lyste Kling upp. Tänk att Soares kände till vad han sysslat med. Ja, det var ju inte för att komma åt Kling, utan det var att, för att beskriva hur de här nordiska, det var också den norska och danska ambassadören, hur de hade placerats i Portugal för att få lugn och ro, en fristad på äldre dagar. Utav olika skäl, jag vet inte vad det var som föranledde Norge och Danmark att placera just de här i Portugal. Och så hamnar de mitt i hetluften. Herman Kling skilde sig fördelaktigt ifrån de båda andra, måste jag, det skriver jag också. Men det här är ju en väldigt ofördelaktig historia, ja, om Herman Kling. Varför berättar man så? Ja, exakt utav de skäl jag nämnde, för att visa att människor som liksom hade gjort sitt ändå hade placerats i den här miljön för att få lugn och ro på gamla dagar. De har gjort en väldigt fin insats, Herman Kling, en enastående insats i svensk politiskt liv. Men jag ser detta, Sten, alltså som liksom att du lite elakt skriver om människor som inte kan försvara sig, vilket du annars aktar dig noga för. Nej, jag ser det inte på samma sätt. Jag tyckte väldigt mycket om Herman Kling, inte både som människa och som tidigare som politiker, men han var slut praktiskt taget vid den här tiden. Men han visade ändå under sin sista tid som ambassadör att han höll måttet. Nej, det här var närmast för att ge en realistisk ögonblicksskildring utav hur man kan hamna i en ganska omöjlig situation, icke förutsett. Han hamnade mitt i revolutionen, det var inte meningen. Då har jag en sista berättelse plåga dig med då. Mm. Och sådan situation också. Du beskriver hur du är i Tunis på nattklubb. Då kom magdansösen, skriver du. Hon motsvarade fullt ut det arabiska kvinnoidealet. När mannen klappar sin hustru på stjärten innan han går till arbete på morgonen ska den fortfarande dallra när han kommer hem på kvällen. Ja. Varför skriver du så? Jo, därför att någon arab sa att detta är det arabiska kvinnoidealet. Men det var inte därför jag skrev det, utan därför att vi hade med oss en hög LO-representant på vilken vi ville göra ett djupt och varaktigt intryck. Och han ville gå på denna nattklubb. Och då såg vi till att han fick gå på nattklubben. Och allt som hände på denna nattklubb gick emot vad han egentligen ville ha. Det kom västeuropeisk klädda sällskap istället för orientalisk klädda, vilket han hade väntat sig. Och så kom då magdansösen, som man också hade väntat sig mycket av. Men det var någonting helt annat än det svenska idealet. Det är väl inte så konstigt om män i olika länder har olika kvinnoideal. Varför har du hakat upp det på det? Därför att jag tycker det är en märklig beskrivning och lite sexistisk. Och så undrar jag alltså vad du vet egentligen med sådana arabiska kvinnoideal. Om inte det här alltså bara är ett grabbigt sätt att liksom slänga fram någonting mindre välbetänkt. Nej, det är ingenting jag tänkt ut själv.
utan det är sånt som jag läst om och framförallt fick berättat att nej, det är väl möjligt att det finns ett annat arabiskt kvinnoideal, att detta inte täcker det hela, men i samband med en magdansös så var det en riktig beskrivning. Du är ganska känslig av det. I vissa fall är det naturligtvis det. Nu ska vi göra någonting helt annat. Vi ska titta på en film som är faktiskt från 1962. Och vi ska tala lite om din karriär. I denna film så finns det en ung lovande journalist som heter Bo Holmström, som intervjuar en ung lovande politiker som heter Sten Andersson. Det är första gången du är i tv. Varsågod. Ni arbetar nu på Stockholms arbetarkommun. Vad gör ni där? Jag leder den socialdemokratiska partiorganisationen i Stockholm nu. Kommer bli partisekreterare? Ja, det är redan bestämt och det blir den 1 januari nästa. När blir ni statsråden? Det är däremot inte bestämt. Jag har inga aspirationer den vägen. Tror ni att ni blir statsråd? Det har jag ingen tanke om. Hoppas alls. Ni på det? Det gör jag inte heller. Om vi skulle utgå från att i alla fall blir det, vilket departement skulle ni då vilja ha? Den frågan är för tidigt väckt. Jag har bara en aspiration och det gör ett gott jobb på den plats jag nu har blivit satt. Och det räcker långt. Gång på gång här, Sten, så förnekar du planer på karriär. Ändå blir du så att du gör en stor karriär. Är det fult att medge att man vill avancera i yrket? Nej, det tycker jag inte alls. Jag bara talar om vilken inställning jag hade. Jag hade inte räknat eller tänkt mig bli politiker. Det var Torsten Nilsson som övertalade mig att ta ett jobb som jag redan hade sagt nej till i Stockholms arbetarkommun. Då kände jag inte Torsten Nilssons övertalningsförmåga. Och då han hade härjat färdigt med mig så lovade jag att ta jobbet under ett år. Och så blev jag kvar. Nej, jag har trivts väldigt bra i det här jobbet på alla olika platser. Men jag uppriktigt sagt, jag har aldrig haft gått och funderat på tänk om jag blir statsråd eller tänk om jag blir det. Utan jag har den inställning jag redovisar här och här. Man gör det jobb man har så gott man kan. Mm. Och sen bryr jag mig inte mycket om vad som händer. Man kan ju se det om man så vill som en slags koketteri. Men man kan ju också faktiskt alltså tro på dig att du menar det du säger här. Därför att det finns några ställen i denna bok där du säger att du tvivlar på din förmåga. Mm. Jag blir naturligtvis inte trodd, säger du, om jag påstår att jag själv lider av blyghet. Men jag törs ändå hävda att jag vet en hel del om hur tuffhet ofta döljer osäkerhet och att fredig fräckhet kan dölja blyghet. Har detta spelat någon roll för dig när det gäller detta att liksom säga? Ja, det tror jag. Det tror jag. Jag tror till och med att du är blyg längst inne fast du inte visar det utåt. Men nu, jag har ofta tvivlat ända sedan jag var en grabb på att jag ska klara den uppgift jag blev ställd inför. Och så har det varit många gånger att jag tyckte mig vara ställd inför en tröskel som jag haft svårt att ta mig över. Och så har jag då ändå hamnat i den situationen och så har det visat sig att jag ändå har klarat mig med livet i behåll. Mm. Jag tror att innerst inne finns det. Ja, nu har jag inte så mycket att riskera längre. Nej, ja, jag tror att det har varit någonting ganska bestämmande för mig att jag har haft en osäkerhetskänsla. Lite proletärt betingat kanske. Jag vet inte. Jag har inte psykoanalyserat mig. Men jag tror att det har funnits hela tiden en osäkerhet, bristande självkänsla. Och det vet jag att många har den motsatta uppfattningen, men så är det nog. Fortfarande? Ja, även om jag har blivit lite självsäkrare med åren. Eftersom jag har klarat uppgifterna relativt hyggligt. Så. Mm. Men fortfarande finns nog det. Du, som här ser vi hur du blir partisekreterare. Samma jobb som Mona Sahlin har idag. Du beskriver det närmast som ett soldat. En soldatuppgift, det gäller att klara den dagliga krigföringen. Ja. Det är så? Ja, nej, det är ju inte hela bilden. Men vad jag menar med det är ju att det ofta är yttre händelser som man inte rår över. Det händer i världen, det händer i landet och det är utspel från motståndarna och det är väldigt mycket som händer som gör att det
Det är svårt att planera, därför man vet att nästan alltid är det någonting annat man får lov att syssla med. Och det är det som ger tjusningen i jobbet. Mm. Det är ett väldigt flexibelt jobb med andra ord. Vi ska tala lite om hur man som partisekreterare hanterar massmedia. Och vi ska börja det med att titta på en valfilm som du gjorde 1964 som sändes i den dåvarande monopoltelevisionen. Varsågod. Oj. En septemberdag i Sverige, en tidig morgon, klockan är inte 7 än, och den här lilla stan håller just på att vakna. Här bor och lever människor som har det ungefär som de flesta i vårt land. Ungarna är på väg till skolan. Ann-Charlotte, Kjell och Björn. Jag lärde känna dem rätt bra medan vi gjorde det här programmet. Det är om dem det handlar, om deras föräldrar och farföräldrar, om en vanlig svensk familj. När Robert och Alice Lindvall gifte sig i 50-talets början, då var Sverige sedan länge ett land i förvandling. En lång rad ting som bara varit drömmar och utopier hade blivit eller blivit att forma sin tillvaro efter sina förutsättningar utan ekonomiska hinder. Att fritt forma sitt liv och sin framtid. Det samhället är ännu bara en dröm, som de drömmar som byggde dagens Sverige. Men en gång ska vi nå dit. Kommer du ihåg det där? Ja, inte exakt. Jag vet ju att jag gjorde programmet, men var det jag? En ung vacker pojke. Ja. Jo, jag var i Nynäshamn, vill jag minnas, och gjorde programmet. Mm. På den tiden, Sten, du har ju varit med om en så oerhört lång utveckling. På den tiden så fick ni politiker i stort sett arbeta ostörda av journalister och morlar. Ja, det var en underbar tid. Menar du det lite grann? Nej. Ja, nej, nu kommer vi in på ett djupt vatten. Nej, det är klart att det finns ju en naturlig kollisions- eller konfliktsituation mellan journalisten och politikern. Politikern vill lansera nyheter vid rätt tillfälle och rätt sammanhang. Medan journalisten måste ha ambitionen att presentera en nyhet så fort han eller hon får den. Och där uppstår det ofta en kollision. Sen är det klart att granskningen ifrån journalisternas sida har blivit mycket hårdhäntare och för att inte säga brutal och ibland förfärligt ensidig. Mm. Då drevet går så kutar alla åt samma, men det är en helt annan fråga. Och då måste man som partisekreterare alltså vara mer eller mindre expert nu för tiden alltså, för att hantera massmedia. Ja, det tror jag. Det gäller alla politiker. Vet du, numera så släpper man till väldigt liten tid. Den som är eftertänksam, analytiken, den som säger å ena sidan och andra sidan, så jag hinner aldrig komma längre än till själva analysen. Sen är tv-tiden slut. I de normala tv-sändningarna? Ja, ja, det är inte alltid. Här kan man väga för emot, om man, ja, jag ska inte bråka. Du skriver här i boken på ett ställe om att du ringer som utrikesminister ringer du till Aftonbladets chefredaktör Rolf Alsing i akt och mening att stoppa en artikel. Och för mig som journalist är ju detta alltså ett oerhört ingrepp i pressfrihet när en minister ringer till en chefredaktör och säger det ska inte in i tidningen. Så du menar det där med rikets säkerhet, det är sånt som journalist inte behöver bry sig om. Även om man skadar landets intressen. Ska jag ställa en fråga till dig? Nej, men var det en sådan situation? Ja, det var en sådan, du berättar bara det. Det var en sådan situation. Det var, jag förstod att Gummesson. Journalist på Aftonbladet då. Just det, Jonas Gummesson. Han hade en lista över människor som var tänkta att kontakta sin situation då Sverige var härtaget. Liksom en har en eller en beredskapsplanering så måste man ju också planera för vad som ska hända om man kommer i krig och förlorar kriget. Det var ingen färdig organisation utan en lista över människor som hade en sån kontaktyta, ofta kommunalpolitiker, som man i en sån situation var beredd att kalla in för att, eller i vilket fall höra honom var beredd att gå med i en underjordisk rörelse. En underjordisk motstånd? Ja, det visste inte jag då, utan jag sa till Rolf Alsing att detta ska jag lyssna. Utav skäl, jag vet inte om ens som jag anger dem i boken, så anade jag att det var en sån organisation. Jag var själv
angiven som en av dem som fanns i den. Blev artikeln stoppad? Han kom till mig och förklarat för sig vad det gällde och sa att jag är beredd att ta detta samhällsansvar. Du hedrar honom verkligen. Vad tycker du? Vad tycker du? Ja, vad skulle du ha gjort? Det håller jag för mig själv tills vi diskuterar det i ett annat sammanhang. Där ser ni skillnad mellan journalisten och politiker. Du kan hålla dig för dig själv, du. Även om du tar upp frågan själv. Ja, jag ska inte bråka. En av partisekreterarens uppgifter är ju att ge råd till sin partiordförande hur han ska uppträda i olika debatter. Och vi ska se ett exempel på hur Olof Palme uppträder i en mycket berömd debatt från 1976 i Göteborg med Torbjörn Fälldin. Varsågod. Detta vill vi inte ha i vårt land. Därför säger vi nej till era löften utan täckning. Därför säger vi nej när ni vill gå ut och låna till skattesänkningar. När ni vill låna till i främmande land till era överbud. Att den regeringspolitik som Centern är beredd att ta ansvaret för, den ska vila på mittenpolitikens grund. Och moderaterna... Men det vänligaste man kan säga om mittenpolitiken, det är att den vilar förhoppningsvis i frid. För att den finns ju inte längre. Det ska inte finnas två slags folk, det sa vi i ATP-striden, där ni ville med antisocialistiska slagord förhindra att de pensionslösa fick sin rättvisa. De rika har råd till nästan vad som helst. Och de rika lever i överflöd även i massarbetslöshetens länder. Alla fina arbetarstad Göteborg kunde få det arbetarstyre den verkligen förtjänar. Torbjörn Fälldin, avslutningsanförande. Jaha. Vad har du att säga? Jo, det går inte att överföra den atmosfär som finns i möteslokalen över till Svenssons vardagsrum, eller man svensken heter, som man kommer hem och sparkat av sig skorna, tagit på sig tofflorna och satt sig i soffan för att titta på TV och ha det lugnt och skönt. Ni trodde att Palme vann den här debatten jättestort, men ja, jag, gjorde han inte? Jag visste vad som kunde ske, så jag sa det till honom. Att han vann debatten i Skandinavien men förlorade den inför åskådarna i TV. Mm. Så var det. Det är skillnad på medium och medium. Ja, det går inte utan vidare. Jag gjorde ett tappert försök i en radiodebatt och lyckades. Men då blev jag utskälld av mina egna som satt i publiken som frågade om jag var sjuk. När du skriver om Palme i boken så skriver du på ett par ställen om Olof Palme i klasstermer. Du skriver som så här till exempel. Vi var olika till läggning och bakgrund. Han, den välskolade överklassgrabben från Östermalm. Jag, den kvällstuderade snickarsonen från söder om söder. Han hade läst och lärt om orättvisorna i samhället. Jag hade själv upplevt dem. Han hade från barndomen fostrats till att leda och styra. Jag bar med mig in i vuxenlivet ett proletärt underlägsenhetskomplex. Ja, det stämmer väldigt väl, tror jag. Vi var olika därför att vi kommer från olika miljöer. Det är ofta det samhälle vi växer upp i som sätter sin prägel på oss. Och lite av det vi talade om nyss, det där proletära underlägsenhetskomplexet kom fram. Nu präglades inte Olof Palme utav överklassarrogans som man ofta möter. En självsäkerhet som beror just på att man kommer ur överklassen. Och sen hade han ju kommit orättvisorna in på livet genom sina vandringar i USA och Indien. Men vi hade vissa svårigheter med varandra för att vi var olika. Men vi kom varandra in på livet till slut rejält. Så jag blev väldigt god vän med Olof Palme. Men det du säger att ni hade svårigheter med varandra länge ju. Du betygar naturligtvis Olof Palme din aktning i boken, men det
finns också flera ställen där det finns en underliggande lite negativ ton. Du berättar att han skriker åt dig vid ett tillfälle. Palme tappade humöret. Hans beteende stred mot alla regler. Han tyckte om medhåll. Hans självhävdelsebehov var enormt. Mm. Jag tror att, ja, jag ska inte djuplåda för mycket, men han hade ett otroligt starkt självhävdelsebehov i alla tänkbara sammanhang. Och det ledde till en del pinsamma situationer då han inte kunde hävda sig. Men det berodde ju också på vad han hade upplevt. Han var liten och klen och blev ofta satt åt sidan när han hävdade sig olika idrottsliga andra sammanhang. Så det, allt har sin förklaring. Men det där fortsatte upp i åren. Jag hade väl också ett självhävdelsebehov när man försökte hålla lite på det. Nej, då kommer det proletära komplexet. Och det, då det gällde löpning och skidåkning och sånt där, så ja, var jag helt enkelt starkare än vad han var. Och det vill han inte gärna erkänna. Men det är en löjlig situation, tycker jag, att hamna i vilket fall som vuxen. Du, jag har frågat flera stycken ledande socialdemokrater som har varit här i din stol, hur de upplevde Olof Palme under hans sista tid. Och vi ska titta på ett av de svar som jag har fått, och du känner säkert igen mannen som svarar. Varsågod. Du skriver flera gånger att han hade depressiva tendenser. Du skriver att han hade ett antal depressioner. Det där är väl ett väldigt starkt... Ja, jag är ju ingen psykiater eller psykolog, så jag är inte säker på att jag använder det begreppet rätt, men i min begreppsvärld så stämmer det. Han var alltså helt enkelt så pass frånvarande, så pass upptagen av sina inre kval, så han deltog inte i det som hände omkring honom. Och det märktes i flera avseenden. Och det var inte bara jag som... Han var så pass upptagen av sina inre kval att han inte deltog i det som hände omkring honom, säger du. Det hände alltså, det fanns sådana tillfällen. Sen... Som statsminister och partiledare var han naturligtvis tvungen att sköta en väldig massa ting, även om han mådde dåligt, för det gjorde han. Och jag hur yttrade sig detta att han mådde så dåligt? Ja, det var hans kroppsspråk, hans ointresse, för jag återger i boken föredragningar av viktiga frågor som han egentligen struntade i. Jag tror inte han hörde på helt. Ja, känner du igen det här? Ja, beskrivningen av orsakerna vet jag inte om jag utan vidare vill gå med på. Att det skulle vara några inre kval. Det var ju ofta så att Olof Palme var upptagen med egna tankar och problem och funderingar. Och det gjorde att ibland så var det som att tala ut genom ett öppet fönster. Det fanns ingen där. Och då avskärmade han sig. Man fick väldigt konstiga svar ibland. Han hade en förmåga att gå in i sig själv. Det är klart det förekom en del i hans liv som plågade honom. Harvard-historien till exempel med hans son på slutet. Den plågades han väldigt av. Och då hände det väl att han, då man resonerade med honom, försvann liksom. Och då var han uppe i sina egna tankar. Det kan man väl tala om som inre kval, men det var inte alltid det, utan ofta var det ett politiskt problem som sysselsatte honom så hårt så att det tog över. Han förmådde inte lyssna på det som kom. Och det där, om vi tar förhållandet mellan Torbjörn Fälldin och Palme, så blev det lite fientligt, därför de missförstod varandra. Palme tänkte snabbt, han hoppade över flera led när han talade, därför han tänkte under tiden, medan Torbjörn Fälldin var långsam, lite trög men eftertänksam, och det där väckte misstänksamhet på båda håll och de hade svårt att hitta varann. Men så man kan inte, om Kjell-Olof Feldt förlåter mig, så kan man inte bara hänvisa till inre kval, det tror jag inte. Nu om detta nu, för nu ska det återigen handla om dig med ett tvärt kast, så ska vi göra följande manöver. Det är så här att vi ber alltid våra gäster som kommer hit att välja en sketch, därför att vi tror att detta val säger någonting om vår gäst. Och du valde det här, bland annat Lars Ekborg och Margareta Krook. Varsågod. Du skulle ha en tysta, tysta! Nu spelar jag. Det är en fyra. Ha, nu går jag ut här. En, två, tre, fyra. Nu tar jag Orvar. Du får börja om.
Det var så förbannat roligt jag får börja om då. Du tror att du sitter där och kan slå dig i det här spelet. Jag ska tala om för dig att jag slagit dig i skattkammaren förr. Yes. Och sen en sak till. Mm. Vet du vad du inte har? Du har ingen sportmanship. Har icke jag? Nej. Ska du komma och säga detta? Ja, det gör jag. Tänk att jag gör det. Du som flyttar fram dina toppar när du tror att ingen ser det. Alltså, han skuffar till detta spelet och så flyttar han fram. Vill ni vara vänliga och vara tysta? Är det? Jag koncentrerar mig. Jag säger bara det, att hade det varit Nisse Hult som hade stått där, då hade du stått kvar. Då hade du inte slagit ut honom. Men herregud, du måste väl flytta när han har slagit. Du är ju dum. Så där blir han jämt, så fort jag vinner. Vitta! När vann du sist över mig i något spel? Va? Jag slår dig i Fia, i sjöfartsspelet. Det är fula. Rövet! Var vänlig, håll knappen. Varför det? Nu koncentrerar jag mig. Du inte hyfsar till det. Va? Dämpa ner det, lugna ner det lite granna till. Va? Så kommer jag fleta till dig. Kom, fleta till mig. Och så kan du tvätta dina skjortor själv. Fuskisar, du vet du vad man får för ärekränkning? Det känner jag inte till. Fuskisar, ska du säga som inte kan spela det här sjöfartshuset? Sjöfartshuset! Skattkammarö, utan att vrida och vända allting till din egen fot. Regler, de är till för att följas, fuskis! Åja, du har ingenting att säga, du är lika god kolsypare som han. Men, Nisse Hult, han spelar ärligt han. Vem fan är Nisse Hult? Var det jag sa? Oj. Ja. Du åker smink. Jag har sett den här, vet du, typ många gånger. Jag tycker den är lika rolig varje gång. Och det är för det första väldigt skickliga skådespelare. Och sen blottade så mycket mänskliga svagheter som dessvärre går igen i politiken också. I alla mänskliga sammanhang. Det är väldigt självhävdelsebehov. Detta oförmågan att skratta åt sig själv men sätta andra på det hållet. Det är väldigt mycket som kommer fram med det där, tycker jag, som dessvärre går igen i en del politiska sammanhang, framförallt kanske när man är ung, men en del lever kvar i det också på äldre dagar, och då är det ett svaghetstecken. Man ska kunna vara oense utan att vara osams, men det var huggande. Det där tog hårdare på mig. De är duktiga. Ja. Väldigt många människor så framstår ju just en som glad lax för att han spelar på den här. Men de som känner dig ger ju också en annan bild. Till exempel Carl Bildt som vi lyssnade på i början. Han skriver som så här: Sten Andersson har en livserfarenhet som bjudit på större växlingar mellan mörkt och ljust än vad de flesta har varit med om. Ja, det är svårt att jämföra sig med andra, men det är klart jag har varit med om en del. Det kom väldigt plötsligt. Först dog min far i december, var det väl 70. Gravsattes den 18 december. Sen dog min fru, första fru, ännu mer oväntat, 2 dagar efteråt. Hon orkade helt enkelt inte leva längre. Det var så. Du skriver själv några rader om Eivor, din första hustru, som ju också finns på en bild. Och du säger hon orkade inte leva längre, och då blev du ensamstående pappa med 2 små barn. Ja, en flicka på 7 år och en pojke på 12. Mm. Och den pojken hette Björn. Ja. Och du skriver också i boken om att Björn också gick bort. Ja, det gjorde han. Han hade en väldigt svår tid sedan hans mamma hade gått bort. Han råkade ut för allt möjligt. Han begåvad grabb, men han hamnade i hjälpklass. Han spelade bus. Han gav sig i lag med en annan kille som också hade svårigheter. De sniffade tinner och blandade. Jag erkänner nu för kvittningsmännen, då jag begärde kvittning, så var det inte så en partiangelägenhet, utan då
smög jag omkring i Kärrtorp för att leta reda på Björn då, som satt i någon kvart. Det var en svår tid. Sen var det några lärare, Bäckman och Björn och de hette, som gjorde en enastående insats. Och de fick honom på fötter igen. Och han blev en väldigt harmonisk pojke. Jag tror han var ganska tillfreds med livet när den här motorcykelolyckan inträffade. Och det var ju märkligt på många sätt. Därför att, för att han skulle komma över de här svårigheterna han hade sedan hans mamma hade dött, så tog jag fasta på det positiva intresse han hade för motorcyklar. Så han var sån här motocrossåkare i 13 års åldern. Det var en av de bättre förarna som tog hand om honom. Men så ledsnade han på motorcykel. Han hade visserligen moped, men motorcykel ville han inte ha. Men så hade han en kamrat som mobbades, en judepojke, och som hade en stor motorcykel. Och så följde han med honom och tillsammans med ett annat gäng. Och de gick omkull på en raksträcka. Och motorcykeln for runt och pojken som körde for en vid båge ner i Strömma kanal. Medan min grabb for med huvudet före i en betongpelare. Så var det slut. Detta måste ju vara det absolut värsta man kan råka ut för. Ja, du vet, det är nog märkligt med sånt här. Då man inte har upplevt det och tänker sig in i situationen, då är det nästan värre än att uppleva den. I vilket fall var det så för mig. Då man står inför ett fullbordat faktum som man inte kan göra någonting åt, då finner man sig det. Jag kommer ihåg när jag kom hem från landet och mötte grannen, en jättefin kille. Gammal tävlingscyklist, betongarbetare som heter Gustav Sundström. Så hade jag jämt sjå att trösta honom. För han skulle då berätta att polisen hade ringt och sagt att grabben hade kört ihjäl sig. Men då du kommer på avstånd, sa han svårt. Det var min. Du fortsatte hela tiden att arbeta. Ja, det var räddningen, tror jag. Har man ett jobb som man är intresserad av, så jobbar man lite hårdare, då klarar man sånt här rätt. Mm. Men jag var naturligtvis ändå en ganska dålig partisekreterare, tror jag. Inte under den här tiden. Det var värre något tidigare då min fru dog. Det var svårare faktiskt. Därför att det var ju ovan vid såna här situationer, och jag hade de två barnen att ta hand om. Men visst var det svårt, det är klart. Och då berättade du i boken att Carl Lidbom faktiskt försökte få dig chockad som partisekreterare på grund av att han tyckte att du skötte ditt jobb. Ja, han hade rätt naturligtvis. Jag var en svag partisekreterare då. Och han krävde effektivitet. Även när hustrun har... Ja, jag vet inte hur han tänkte. Han försökte aldrig sätta det i verket. Det hade varken han eller Olof Palme eller någon annan klarat. Men hade partiet slagit vakt om det. Men ja, nej, det är närmast för att berätta om hans att han var annorlunda. Han såg satte effektivitetskravet främst, och det har han gjort också i andra sammanhang. Så det är inte för att jag tycker bra om Carl Lidbom i många olika avseenden. I en del andra sämre, men vi har alla dåliga och goda egenskaper. Usch, nu klarar vi igenom det här, hoppas jag. Skål. Känns bra. Och nu är balans. Sten, du framstår ju utåt och säkert minst lika mycket inåt som en oerhört lojal socialdemokrat. Jag vill fråga dig vad ordet lojalitet innebär för dig. Ja, det innebär det står för, att man ställer upp för de åsikter man har. Och man slår vakt om rörelsen och människorna som finns. Jag har haft sådana positioner. Däremot har jag ju varit uppkäftig som ungdomsklubbist. Jag gick upp på min första förbundskongress då de hade tänkt sig att jag skulle göra någon karriär, och skällde ut förbundsstyrelsen. Och det hände till och med att, jag ska inte namnge honom,
en ledamot av den dåvarande förbundsstyrelsen och verkställande utskottet i SSU ville att jag slutas för jag låg för långt till vänster. Så att, vem var det som ville utsluta dig? Nej, jag ska inte ta upp det. Men, och jag kan förstå det. Jag var kanske besvärlig därför jag hade mycket bestämda åsikter, inte minst då det gällde den internationella verksamheten. Så att det är en lojalitet mot åsikter, men tar man arbetet som, eller jobbet som förtroendet att vara partisekreterare, så har man en skyldighet att slå vakt eller tillvarata partiets, det vill säga partimedlemmarnas intressen. Då kommer man ibland i konflikt med regeringen, även om det är socialdemokratisk regering, för den ska tillvarata hela folkets intresse. Men det klarar man på innerplan. Orkar man inte så går man. Då innebär lojaliteten att man säger ingenting utåt. Nej, eller om det blir för svårt så går man bara utan att bråka för mycket om det. Man ska inte gå ut och leva rövare och tala om varför man har gått. Det finns några exempel ju, om vi tänker oss tillbaka. Om man ser idag vad ledande socialdemokrater skriver om löntagarfonderna, så är det påtagligt att väldigt många idag, Göran Persson nu senast, antyder mer eller mindre öppet att de tyckte inte om löntagarfonderna. De tyckte inte att löntagarfonderna var bra. Men det sa man inte då, utan då slöt ni upp allihopa som en man kring denna idé och körde den i botten. Ja, men det var ju där. Nej, men jag sa inte då att löntagarfonderna behövs inte, utan jag anser fortfarande att löntagarfonderna syftade till att lösa ett problem som idag inte finns i det svenska samhället, för vi har så hög arbetslöshet. Men så fort vi lyckas återställa den fulla sysselsättningen så har vi problemet där igen. Nämligen att kunna kombinera full sysselsättning med en stark och självständig fackföreningsrörelse och samtidigt få tillräckligt stora vinster i näringslivet för att kunna bygga, du säger investera för framtiden. Okej, bra. Och det problemet kommer igen, hoppas jag. Men då ska vi lösa det också. Ja, men det skulle förbluffa mig oerhört om ni skulle köra som de gamla löntagarfonderna. Vad min fråga handlar om, det är ju att ni då allihopa slöt upp kring denna idé där ni idag säger att ni var inte riktigt eniga. Men lojaliteten krävde att man ställde upp. Ja, det fanns inget bättre förslag. Jag vill säga, jag tyckte att det förslag som Hans Werthén lanserade var bättre, men det var för sent. Men fortfarande var det riktigt att försöka lösa problem. Och fortfarande är det riktigt att felet var ju att vi inte hittade en lösning som näringslivets folk som också ville lösa problemet. Det var ju många, inte Wachtmeister Gnås, men vad heter han, Waldenström i Industriförbundet. Och Folkpartiet insåg att detta problem existerar och ville lösa det. Och det kommer att finnas där igen om vi lyckas åstadkomma full sysselsättning. Nya löntagarfonder då? Jag kallar det vad du vill, men problemet måste ju lösas. Mm. Om man har ett gemensamt problem och man löser det gemensamt. Felet var ju att det blev en ideologisk slagsida i det. Jag ska ta ett annat exempel på det här vad lojalitet kan leda till. Kjell-Olof Feldts egen version är ju att han lämnade regeringen därför att han inte kunde vara just lojal mot en politik som han inte trodde på. Och det, där ser du bara svek och förräderi. En kille som sviker när det blåser till för att rädda det egna skinnet. Nej, det här överlämnar lugnt och med tillförsikt åt forskningen. Men nej, inte att han avgick. Jag sa till Olof Palme, jag kommer aldrig hota med att jag avgår. Men det är frågan på vad sätt man gör det. Om man, som han ville göra, gör det kvällen före eller dagen före det att den egna partiordföranden som man har samarbetat med så länge ska upp i en partiledardebatt omkring den ekonomiska politiken och blir tvungen att meddela som första nyhet att finansministern just har avgått. Då väljer man fel tillfälle. Och då kräver lojalitet, ja, menar du att han satt kvar då. Utan att bli hotad. Jag trodde det var förnuftet som hade segrat hos honom. Men på den punkten har det tydligen fel.
Vi ska ju tala lite grann om det som utrikesminister, men vi ska börja det hela med att titta på en sketch från Helt apropå, gjord här på TV i Malmö. Varsågod. Svensk-tjeckisk ordbok, Prague by night. Karta. En karta till. Behövs. Toalettpapper, pass, pengar. Pierre! Shh, måste du alltid tala så högt? Jag måste ha 100 000 med mig. Mm, så mycket går det inte åt. Du växlar naturligtvis svart. Och sen så kan du... Ja, det är inte till mig det. Havels Palmepris är på 100 000. Jaså, jag trodde Palmepriset var på 50 miljoner. Det här är fredspriset. Jaså det, ja. Eftersom du ska överräcka dig i Prag så får du med dig en symbolisk check. Hörru du, är det du eller jag som är rolighetsminister, va? Tänk istället ut vad jag ska säga. Var är mitt tal? Ja, på baksidan av checken. Står ju inget. Just det. Så du kan väl alltid dra till med något skämt eller något. Ja, du menar i stil med: kära tjecker, nu när vintern är här är det hög tid att byta från sommardäck till dubbcheck. Nej, ingen politik. Ja, men jag vill vara utrikesminister. Kan jag inte säga någonting om självbestämmande, ökat självstyre, självransaka, självservering. Vad är det mer jag brukar behöva när jag är ute och reser? Jo, faktiskt så har jag och Sverker och de andra på korridoren skramlat ihop till en liten avskedspresent. Vad hygglig. En maggördel till fracken. Nej, nej, nej. En halsduk. Nej, men om du vänder på den lite så här så ska du se. Så, och så lite högre om du hjälper till. Och så ska jag hjälpa dig att knyta den. Så, ja. Lycklig resa. Oj, den har jag inte sett för, var jättebra. Jag tycker du, det här är en parodi på herr Andersson ju, och du blir inte illa berörd eller? Nej, vad skulle jag bli det för, det var ju, nej, man får vara hur elak som helst, bara man är rolig, det var förbaskat roligt. Vi ska höra hur du själv beskriver dig själv som utrikesminister i den här boken. Du skriver så här: det mesta hade gått mig väl i händerna som utrikesminister. Min strävan att skapa enighet kring utrikespolitiken väckte anklang också i borgerliga politiker och i borgerlig press. I oktober 1989 stod mina aktier som högst. Framgångarna som brevbärare mellan USA och PLO kröntes av att den vice utrikesministern i USA, Richard Murphy, i en högtidlig och välbesökt lunch i Washington lovordade mig för mina insatser och överräckte en utmärkelse där jag utnämndes till årets diplomat. Det är ju för... Vadå? Rätt nöjd. Ja, och lite överraskad. Därför att där hade jag verkligen känt den här tröskeln där jag blev utrikesminister. Tänkte, hur ska jag klara det här? Men det gick, Gösta Bohman och Carl Bildt och andra lovordade att jag hade blivit utrikesminister. Det var naturligtvis för att klappa till Bodström delvis. Den för utrikesminister? Ja, visst. Men jag trivdes med jobbet som utrikesminister. Det var väldigt, hade Sven Andersson och Torsten Nilsson sagt till mig att det är väldigt likt partisekreterarjobbet. Du kommer ständigt att utsättas för det oväntade. Och det kan du inte göra någonting åt, för det bestäms utanför landet i regel. Så länge det handlade om politik var det väldigt spännande. Däremot middagar och mottagningar och sånt där hade jag gillat. Men det hörde ju dit också. Men det blev mycket politik och då blev det spännande. I recensionen av boken så finns det ju en och annan, så att säga, som tycker att tonen är lite skrytig helt enkelt. Ja, det är inte meningen. Jag har ingen behov av att... Och skryta, så det är beklagligt om det ger det intrycket. När det här, att jag skildrade det här, det var ju för att visa hur, vad ska jag säga, att det tuppkjöt mellan succé och fiasko, eller mellan det att man hissas upp och så faller man tvärt ner. Det var ju då jag svarade nej på frågan om Estland ockuperat. Det var ju strax efteråt det att jag hade hissats upp och blivit kallad för årets diplomat. Så det var inte för att skryta, det var vi visar ju tvärt. Det kan bli en helt annan situation i politik, så är det ju ofta. Just det, vi ber ju alltid våra gäster ta med någonting hemifrån som betyder något
särskilt för dem. Och du tog med det här. Och jag antar att detta har med din roll som utrikesminister att göra. Ja, inte bara rollen som utrikesminister. Det framgår av boken att jag som alla andra unga som upplevde andra världskriget och alla hemskheter som inträffade då drömde efteråt om en värld i fred, evig fred. Att folken som lidit skulle förstå att nu måste man välja andra vägar. Och det här är en fredssymbol som är så tydlig och begriplig att var och en förstår att det är en fredssymbol. Och det är en väldigt duktig svensk konstnär som har gjort den, står utanför FN-huset. Och den täcker in vad vi människor drömmer om, tycker jag. Hur går upplevde då? I vart fall ett avtal. Ja. Som undertecknades. Mm. Dagens tidning detta. Ja, det... Vad kände du då? Ja, en väldig glädje. Lycka kan jag gott säga det. För att jag har varit engagerad i, för de här folken och på olika sätt försökt hjälpa till att komma till rätta med det här sen 63 tror jag. Det är alltså 30 år som jag var engagerad i Mellanösternkonflikten. Känner du någon bitterhet för att det inte var du som fick vara med här mot slutet? Nej, det viktiga är att det blev gjort. Och norrmännen som tog över. Norge var ju inne i bilden redan då jag höll på. Jag är väldigt god vän med Thomas Stoltenberg som hade hållit på med det här länge. Det är en mycket klok människa. Så vi träffades praktiskt taget varje månad för att diskutera olika, inte bara det här men också det. Och sen då den nuvarande svenska regeringen inte förstod att de skulle fortsätta, då hade nog den svenska regeringen, Carl Bildt eller av Ugglas stått där. Men visst hade det varit härligt så. Ja, men det vore idiot om jag försökte bort. Det är klart, det vore ju en fantastisk händelse. Men det viktiga är för mig att det hände. Och att Thorvald fortsätter då den svenska regeringen inte begrep att den skulle fortsätta. Så är det. Sten, det här programmet, jag tycker den är oerhört fin. Den står dessutom på gatan här i Malmö. Det här programmet börjar lida mot sitt absoluta slut. Redan? Ja. Du tycker det redan? Ja. Jag har undvikit att ta upp Bofors-saken av ett skäl. Nämligen att jag har lagt märke till att du har ett standardsvar till alla journalister. Att du ska ta upp det senare. Och det där kan vi uppfatta som ett sätt att fly undan. Jag vill därför ge dig ett anbud. Ja. Nämligen att jag och Dagens Ekos sakkunnig reporter Jan Mosander inom ett år får intervjua dig en timme i tv om Bofors. På så sätt menar jag att du kan visa att du menar allvar när du säger att vi pratar om det här senare. Vad säger du? Ja eller nej? Ja, jag är beredd att ställa upp, men under den förutsättningen att jag får loss de hemliga handlingarna. Bekymret är ju att en del svenska intressen kan trädas för när. Jag tror uppriktigt sagt att då det gäller det jag talade om innanför lyckta dörrar i konstitutionsutskottet är det nog moget att berätta om öppet. Men det finns säkerligen vissa detaljer. Inom ett år? Ja, det... Televisionen med mig och Mosander. Ja eller nej? Inom ett år. Ett år och en vecka. Sten, jag tar det som ett löfte. All right, jag håller löften så då har du det. Tack för att du kom. Tack.